5. Figurerna visar graferna till fyra trigonometriska funktioner. Det är A, B, C och D. I A ska vi para ihop följande tre funktioner med rätt graf, A till D. Och jag tror jag ska skriva upp. Vi har ju, det här är ju ett exempel på förskjutna kurvor. Vi har ju fyra stycken olika konstanter att ta hänsyn till som vi kan justera och ändra på. Det är A, det är amplituden, och sen har vi K, och sen har vi skrivit det som X minus B, slutparentes plus C. A, det är amplituden. Amplituden. K, den är ju relaterad till perioden. Nu ser ni att vinkelmåttet här är radianer, och då är det 2pi, det är ju det med perioden. Så den är relaterad till perioden på det här viset. Perioden kommer vi ju kunna avläsa i de här fyra graferna enkelt. B, den har vi definierat som, det är förskjutning. Förskjutning i x-led. Led. Och vi har definierat den som att det är åt höger. Jag skriver det, åt höger. Så ett positivt b-värde, och observera att det minustecknet där, det har inte med konstanten b att göra. Om konstanten b är negativ, ja, då kommer det bli plus någonting. Men om konstanten b är positiv, då har vi förskjutit kurvan åt höger. Och, för det är normalt, plus är åt höger. Och om konstanten b är negativ, ja, då är det förskjutning åt vänster. Det här får man komma ihåg. Och C, det är då förskjutning i y-led. Skjutning y-led. Och där är ju en funktion som har det, förskjutning i y-led. Den här D, den är förskjuten i y-led med 2. Så här kan vi direkt säga att C är lika med 2, plus 2. Symmetrilinjen är inte längre x-axeln. I de övriga så är symmetrilinjen samma som x-axeln, det vill säga C0 för dem. Därför är vi färdiga, men vi kan ju se att den första här är lika med sinus x plus 2. Det är den enda som är förskjuten i y-led plus 2. Så det kan vi säga att direkt den första hör ihop med D. Hur är det med den andra då? Ja, då ser ni att vi har ett k-värde. Ett k-värde som är 2. Okej, vi kan titta på det. Jag skriver det här. Då har vi att 2 är lika med 2pi dividerat med p. Ska vi kolla vilken period den här har då? Då skiftar vi på dem. Så blir 2pi genom 2 lika med pi. Okej, då ska vi leta efter en funktion som har perioden pi. Den ska vara lite kortare. Normalt sett så har ju de en trigonometrisk kos eller sin perioden 2pi. Och den här ser ju ut att ha lite kortare period. Och det stämmer ju. Den svänger ju här 2pi. Förlåt, pi på en period. Där har den svängt en period. Och det är pi. Så det där är vår 2. Det ska stå ett a här. Nej. Vänta. Får vi byta verktyg. A har vi där. Och sen har vi den sista, y lika med sinus x plus pi. Och det betyder att vårt b, enligt det vi har gjort här uppe, enligt den så kommer ju vår b-konstant, det vill säga förskjutningen x-led, att vara minus pi. Därför att eftersom det står plus pi här så kommer jag, här uppe får jag ju då göra x minus minus pi, det vill säga x plus pi. Så förskjutningen är minus pi, det vill säga åt vänster. Det här är förskjutning åt vänster. Jaha, då ska vi leta efter en sinus som är förskjuten åt vänster. Den ska ha samma period. Och här hittar vi ju den. Titta på den. Den sinus börjar ju i origo. Så den skulle ju börja här, men det gör den inte. Den börjar i minus pi. Precis det vi söker. Så bra. Så då har vi att den här är C. Okej, det var den. Och sen den sista.
Vad hade vi där? B. En av graferna A till D går då inte att para ihop, och det är alltså denna här uppe då. Kan du ange en trigonometrisk funktion som har den grafen? Ja, här är det ju återigen, det här är den B, det sista. Här ser vi ju också att den har inte riktigt samma period. Den här perioden är ju 4 pi. Ja, men då utnyttjar vi det. Vi vet ju att k-värdet, det får vi från 2 pi dividerat med p. Och nu avläser vi att p är 4 pi. Det betyder att k-värdet för den här funktionen som vi nu ska skapa är ju en halv. Det här är ju en halv. Och den har ju samma amplitud. Amplituden är att den inte förskjuten varken i y eller x-led. Så det kommer helt enkelt bara vara sinus y lika med sinus för en halv x eller 0,5x. Då är den utdragen, dubbelt så lång period som den vanliga sinusfunktionen.